Vi har precis avslutat ett lunchseminarium om matchningsutmaning i arbetslöshetstider. Och vi passar på att ställa några frågor till några av våra medverkande. Ulf Lindberg på Almega, vad är er analys av den misslyckade matchningen? Ja, vi tror att den består av flera delar. En del är att Arbetsförmedlingen är för ineffektiv. En annan är att många andra politiska områden berörs. Vi har till exempel brist när det gäller kunskapsintensiv tjänstesektor, när det gäller att hitta folk. Och det är mer en fråga om till exempel arbetskraftsinvandring, skattesystemets utformning, incitament till att studera och så. Och när det gäller lågkvalificerade jobb eller serviceintensiva jobb, så handlar det mer om att det är för dyrt för kunderna att köpa. Man har marknader som inte utvecklas, och därför så finns det inget att matcha till. Så där är skattereduktioner till exempel ett viktigt instrument. Så man måste ha en bred syn, men Arbetsförmedlingen måste också fungera bättre. Ni har föreslagit att det ska öppnas upp möjligheter för andra aktörer att hjälpa Arbetsförmedlingen med matchningsproblematiken. Kan du utveckla det? Ja, vi tror att man kan ha australiensiska systemet som en role model, och det innebär att man har ett antal aktörer som arbetar på uppdrag med en myndighet som är motsvarande Arbetsförmedlingen, som har en ren myndighetsroll. Och sen så är det ideella företag eller ideella föreningar, det är företag och det är fackföreningar som agerar på en sån marknad. Och de gör det genom ett regelsystem som också är utformat så att ersättningen ligger när resultat har uppnåtts av aktörerna. Och det finns en kontroll, en uppföljning och en star rating som talar om vilka som har lyckats bra och vilka som lyckats mindre bra. Det systemet finns redan i Australien, och det är belagt av OECD att det fungerar bra. Och det är till betydligt lägre kostnader än den svenska Arbetsförmedlingen idag. Så att då skulle man få en specialisering som passar bättre det moderna samhället, eftersom det är en omöjlighet, en relik från det förgångna idag, att ha en myndighet som ska svara på alla arbetsgivares efterfrågan och alla människors behov. Vad är syftet bakom er satsning på er kompetensbank som ni utvecklat? Vi ser ju ett problem inom industrin, och det är att vi har 30 000 arbetslösa ungefär. Det är 13% av våra medlemmar. Samtidigt så söker arbetsgivare arbetskraft. Och det här då är någonting som är fel. Därför har vi startat den här kompetensbanken där våra medlemmar kan gå in och registrera sin kompetens, göra CV:n och berätta vilka jobb de söker. Samtidigt som arbetsgivarna också kan gå in och lägga in jobbannonser och titta vilken kompetens som finns i deras närhet. För att då se vilka medlemmar finns det inom IFNTAL som då kan ta och vara lämpliga för de jobb som de söker. Och det här tror vi kan göra att jobben matchas ihop snabbare mellan då våra medlemmars behov och arbetsgivarnas behov av arbetskraft. Vad tror du behöver göra för att lösa matchningsproblematiken? Det viktiga är att satsa brett på utbildning så att arbetsgivare kan få tag i personer med rätt kompetens och underlätta rörlighet på arbetsmarknaden. Fler personer behöver byta jobb oftare för att man ska få rätt person på rätt plats. Vem bär ansvaret för att lösa det här? Regeringen har naturligtvis huvudansvaret. Det är ju deras brister i utbildningspolitiken och i arbetsmarknadspolitiken som delvis har skapat det här problemet. Eftersom vi har många arbetslösa och ändå har så höga vakanstal och så många jobb som inte tillsätts. Regeringen har nu begärt en översyn av Arbetsförmedlingen. Vad hoppas du ska förändras i deras uppdrag, eller vad tycker du ska förändras? Att man ska ge Arbetsförmedlingen mycket större frihetsgrader att använda de resurser som avsätts, så att man kan tillgodose arbetsgivarnas behov så man får tag i rätt kompetens, och att man kan använda utbildning för att matcha mot de jobb som finns. Vi behöver en arbetsförmedling som kan utnyttja sin profession och inte vara så regelstyrd. Styra mer mot resultat. Det som leder till jobb, fortsätt med det. Det som inte leder till jobb, sluta med det. En nyckelfaktor för att matchningen ska lyckas är ju att de sökarna har rätt kompetens. Vem har ansvar för kompetensförsörjningen? Ytterst är det ju ett politiskt ansvar att se till att det investeras tillräckligt i utbildning. Att folk klarar skolan, att tillräckligt många går vidare till högre utbildning. Att man dimensionerar arbetsmarknadspolitiken på rätt sätt. Så jag skulle vilja säga att det är i huvudsak ett politiskt ansvar. Mm. Vad skulle du säga att facken kan göra för att säkra medarbetares kompetens i arbetslivet? Facken kan göra ganska mycket också. Men då handlar det om att, kan man säga, på arbetsplatserna driva på för att fler personer får vidareutbildning och kompetensutveckling. Men
alltså i det dagliga arbetet. Men det handlar också om att till exempel verka för kollektivavtal eller omställningsavtal som är populära idag. Som ger människor möjlighet att få kompetensutveckling och vidareutbildning. Och då kan det handla om i dagsläget framförallt om en typ av situation, nämligen när folk blir uppsagda på grund av arbetsbrist, så kan utbildning ofta vara vägen till att få ett nytt arbete. Men det pågår också diskussioner om en ny typ av omställningsavtal som syftar till att vidareutbildning ska bli ett naturligare inslag i hela förändringsprocessen på arbetsplatserna, till exempel vid ohälsa. Men även där har politikerna stort ansvar när det gäller att se till att regelverket är effektivt, att det finns tillräckligt många resurser, att det finns ekonomiska incitament att för parterna och facken att göra sitt jobb. För det, utbildning och kompetensutveckling är dyrt, det kostar pengar också för individen.